Vittelam, köszti piacon bajnes lép. De nem sajégakom, lukkont az grefekét, natkont az grefekét. Vittelam, köztafem, és mendi sajmával. Vabrő, hogy én oly biacsi, de vettel vacsúdat, de vettel vacsúdat. Sprungen en så dusen är jag ett konfekter. En hoppla, kapunder i näslet, kapunder i näslet. Skrivom till gore, är jag ett gammor och gav. Jag ser och jag hjälper, mig sätt en gav och tal. Faxe. Eu gau un tau. Eu sentim gau un tau.